Hei tid, så vi atter her vi en og nødjon parsti av Gjerstamal. Og hesen parsten, han nummer 130. Og vi som ikke er velkommen til hente parsten av Gjerstamal Anja Hansen, som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson, som teker seg av Ljøvenon, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til hente parsten av Gjerstamal. Og jeg vil spørre Paul en affær. Hva ligger til hjertet der, Paul? Ja, dette vi frals i åkere. Altså, frals i åkere i Kristus. Og dette verset i Galatbrevet 5:8. Til frals i Kristus gjørst okkom frujar. Standet du faster og let det kom, ikke at du lett under traldomsåk. Dette her ble nok så livant for meg i samband med noe som Lars Djurus. Han skriver i noe og två bråten som vi lägger ut och är rettliga glipen av tog som man skriver i och jag tänkte kanske bara läsa det upp så tog hever näka att Fai trajen. ja till här där ja. Han skriver först att det är att det är tankar om sikrande frälse och i Herren. Här också om frälse som tjänare Guds under fullkomna lov frälsesins. Standande faster, säler och i värste och tjäna ötlon och i kärlöka Guds. Släpper han att råa och i liv i åkara så vill jag för gångsliga vara lost ur ötlon tog och i bintor och heltor attor. Då sattor där fralsen som vid här i Kristus och han och Jakob och liva och kvila och i heson tog och i andra hansare fralse till fullnar. Och så tar jag och heter jag ligger ut i en delak att det så kommer jag till här 18 år. Och heter så inte så ringer och här var en glädje på att bära. Att frals för öll och jag var sånt brott i hjärt. Jag fakna var bojar öllon som inte lät sig fjötra. Alltså täcka av tillbånden eller täcka av det som är bjå. Och vad är det som du häver någonting? Vitgjort att det är ett land. Vi är inne i att det. Här kanske onkel du är på ankrovinkliga och såna. Ja. Det som så inte bara vi ujes ner och sammanhängen och Galaterbraun ner. Det att sätta frälse från de religiösa åtgärderna. Ja. Det som jag tar nämna det är i apostlasövna. Att om det åtgärder som ångerna och kan klara liv upp till sig där. Hur ska vi lägga till i rättningarna där? Ja. Och det är samma problemställningar här. Att det är några som kommer från Jerusalem. Og vilja leggja til åtje og ter nøyfrelste, kan man si, hedningarna. Og binda ter nyer ui religiøson vennon og kanskje ovennon. Det jo, religiøsiteter ui verilegan ovennon. Ja. Det ikke frelst, og vi kallar til frelse, og vi da finner frelse i Kristus. Standet tog faster og lett, det kunne ikke atter leggja under traldoms og Ja, det var Jatla Vitjar. Ja. Och jag snackar kapitlen om vi kallar det. Ja. Det var det. Verkligen, ja. Och då han säger nettopp det här att Paulus säger till dem att läta till kan omskära gagnar Kristus till kan att du vittne för varje man det vill läsa sig omskära att han bunden halt alla loven.
Tid det skilter fra Kristus, tid det være rettforskjørt av lov, tid det fallner ur nøyene. Tog vi trygg vanta vid i antan og det som rettforskjørt gjør og kommer nå. Og Kristus hevda jo ikke at tog om en omskåren eller lovomskåren. Alt var av at trygg som virkar i kærlighet. Tid var å gøyar loj, hvor hever for at ikon at akta sannlegg. Og henda ivertaling som ikke fra henne i katletikon. Det så eisa. Veldig greit alla. Ja. Og almindelig greit alla. Ja. Og det på en måte så religiøsiteten at det her lovar bondene, det kanskje den største frestingen til åkken. Vi livet, altså, han sier at det fallner ur nøyene, og jeg altså ikke ordentlig prøver å hukke etter tog, det veldig kraftig sagt, da. Det mulig at det skal skilja såløsene, at tar man han sier her i 4. verset, at tid det skilter fra Kristus, at tid du vilja være rettforskjørt av lov, tid det fallner ur nøyene, ja. Og til å si at heldur man seg til lov, så har man ikke samband eller samfella vi nøyene. Og det nekka du mest kyniska som kommer fram og jokken. Da vi ikke har samband vi nøyene. Og det sørst alle veien i jokken, det som forfylte Paulus mest, det var jødene. Det religiøse jødene. Det som ikke ville vite av nøyene, som han sier her, en av stedet, at det hilser ikke selv være verter, disse her frelse og sanøye. Og det var der så øyelige herrer og hatsker inn av Paulus. Og akkurat som han selv har vært frem og undan, så har det hilset seg tjene gode vi at være ute etter Paulus. Så nå var han tarra velkommen ut av leia. Jeg er alltid det sånn kjallsamt at det vi så gjødla vidtjørst. Ja. Så tuller jo i tøyen, ja. Men självan det hittar gammalt vi loven i ötlen tog, så det en skipan som regla rekven och görsten hon eller oj. Hon var sen manna. Ja. Så vi allar viring för det tog, ja. Så bara släcka till att byta åt. Nej. Så det avvägna av halten hon, som man säger. Ja. Det er jo oppgivet av goda sjálvon. Ja, nett. Han har just oppvitt det här systemet, kan man säga. Han sier at og sinter av surtodje, surker alt dodje. Ja. Og jeg har det allit at tykken og i herran, og at det ikke hoksan, vil jeg hava. Men han er vittler tykken, skal bæra dømsøyn, hvor han så Og han teker det så atter inn til sin kjølsett. Men jeg prøver prøver en omkjering. Vi litt ta en etter mer, så jo krosseren ikke avstått langt. Så det sera klart. Men øynene har vi ikke vært med at nevnt dette for nå. Det var jo helt av 4 kvalitet. Nei, 4 morgenen. At det kom så underfullt til meg til vi tog njautan som i nøyegods, altså njautan og i Kristus, altså. Han sutt hans fullkomløyka, og samtidig så sutt hans givende til okkon, og i lika med okkara. Ja, uthelter vi antan om og gjørsten okkara vi kærløyka gods. Altså, bare vi også om til rujtjedømme, kærløyka gods, uthelter gjørsten okkara vi høylig antan som giver nok ned. Ta litt opp av støye som kjallsamt at kom og det blir akkurat som Lars skriver her. At han sier her at hit helt så løy at han skal si at
Att ja, Lars, ja. Han säger till att han säger till att släpper Herren är rå i löve åkara. Så vill ta förgångeliga vera lost ur ötlom tøy og i bintur og heltur aftur til sattur der frasse som vi tar Kristus og han og jokk og liva og kvila og i hånden tøy og i anda hansare frasse til fullna og i anda hansare det är det säger Jesus også at det anden som gjør livet. ja. Årene som vi har talat tycker det är antverlöv. Han var under lovene. Han var född under lovene. Och båda i detta. Så det var inte löje att det var en fjältra tajmon som levde efter lovene. Eller helt sig livet lov. Ja, nettopp, ja. Ja. Det här mäknar ju önsken. Nej. Lika mycket hur man helst så klarar det. Ja. Jag var sent i morgon också upptidsen av, eller rätt upptidsen av, det vi einleikan och i Kristus, ja. Och det är akkurat det samma. Einleikan och i Kristus är bara och i samband vi hela andan, anda hansara. Ja. Det är bara här vi verkligen kunna känna det här einleikarna. Ja. Allt annat ta binder och till imest. Och jag vet inte om vi klar i det, men vi kvart vera vid nødt til å velge i midtelen etlede til menneskeslige fyrskipene, etla til dette fralse og i andan som Herren har kattlokken til. Altså, nu är detta näka som är kommit äckliga støtteslig genom ett liv, alltså. Till att det är i här, men under imiskon formorna, det utvecklas sig mer och mer. Och så tar jag släpper jag sitt under som det sätter för att det var ganska negativt att sitta under och lust, jag tror. Det kom det mest negativt, men att sitta under honom som vill och så Jesus tar Maria sätter sig för transara. Att höra han, ja, i mån till allt hit. Till akkurat lycka i det. Ja. Alltså det är lycka aktuellt. Alltså. Ja, det är det. Till mynden är så vacker. Och Charlton Paulus vill nata något så härliga här i Rombraun. Tar han för att skriva om bröder så innan efter halten. Och allt som hörde dem till. Va? Men som det är slett klara att tillägna sig. Hur nek hørte de til, da. Og i løsen av hæsen halte jeg til at det er om jeg har tøtninger mye fire tryggvande at lette øyre til. Ikke du vet sier det, men du Herren sier det. Ja. At det handler øyne eimer om okken og i samband vi lever og nøye. Det er alltid jeg tar jeg sier. Øyla tøylet, ja. Ja, det är äckligt tydligt. Här är Rombraun och här säger han där point fram att han säger sannlög i Kristus i 9 kapitel. Och han säger att han lojer inte. Och samtidigt ska man vittna vem är i andan. Att det här i hjärtan och stora sorg och kvöl som aldrig jävst. Och så kommer det till 3 vers. Om brövor mojnar, skilmen mojnar efter halten hon. Och så läcker han ett uttryck, en sättning att säga. I själva yngste ju att vara bannlyst från Kristus. Som de nämnde ju Jan. Ja. Alltså här är nek tillfällen, vi är nek upp till vi har fått det in i det rätta ljuset. Det smätter jag så just. Ja. Det är alltså det är så avmätande vid uttryck som brövna skriver också. Ja. Det är alltså särskilt Paulus, han skriver ju nek mest. Ja. Han säger, tar er ju orsdagsmän, tar man tillhör sådana rättaren, dörden, sattmannen, lovgavan, godstjänastan och lyft.
Taimon tilhører fetraner, og av taimon Kristus kom etter holden. Han som god i vrøtlån, signa vår og i atlare av rammen. Men så sier han det, dette sier ikke som at årgods skulle ha svitset, og ikke alt som i Israel, av Israel, Israel. Og helter alt båten for det at det avkom Abrahams. Nei, og i Isaker skal avkom på navn dette til. Og her kommer Isak inn som soneren, altså. Ja. Själva. Det er ikke mulig å være, Lyftesoneren. Lyftesoneren, ja. Ja. Men och i andan hon lär mig att tala om det som så att kvartser upp eld och kärmenka svalna själa som ligger i sintenes eld. Och så kommer det här som alltid är inne under nöjene. Att bröt nyer och hjärst och sinne, allt det man själv och ner. Ta båskap och bystes här inne som var en hjärstaffär. Och jag hade också en löta om till han med en kort det. Man har inte svårt att dörra bara som ett öja och i Kristus. Jo. Sinna länsare. Ja. Hjärsta länsare. Jo, helt visst. Och det är också intressant att söka eisen här, hur Paulus han hur länge han får ut i ytra för att nå fram vid till inre kan man säga. Och det är också om här och för att nutcha. Han säger här kan ta här vers 19 här tog att är fröjer från ödlon have jag kostene gjørs med til tjänare allra för att jag kan vinna tess flere. Våren jöten som jöte för att vinna jötar. Taimon och i underlag våren som ein og i underlag tog at sjálfur ikkje underlag for å vinna teg som underlagen Og så fra den veien, teimen og i utanlag våren som ein og i utanlag tog at ikkje utanlag for gode, men underlag Kristus for å vinna teg som utanlag Hinu veiko våren veikor for å vinna hinu veiko, våren ötlån allt för i kvoss så frälsa nöker. Fullkomliga brötte person. I mån till det som han var arena. Och här var han till strängtläggan och i Galaterbrevnen. Och så hänt här ämläggan här, där han säger att för han som underlån är som om underlån. Tog att det inte underlån. Og det alltid virkelig beundringsverst. Det kunne vi virkelig lære noe av, og i tøyene som vi lever i det, og det man kunne til alle tøyer. Menneske menneske, det naturlige ui okken, det klarer slett ikke det. Altså, man kan gå for å bo av og si, ja, om tid så striller rundt. Etla kanskje for hivveien og bli så fryktelig strenger på alt da. Og det alltså samfunnet om at det bæra hese antegods samanvisning årene som vi da finner som kan se at oi, hetta fralse som det verlige fralse. Så jeg minnes vel da jeg jo i første for deg mørke til det stender jo i Rombraun 8 han tar seg om at vi vet ikke hva vi skulle be om som be høyre ved. Anden selv be for jokken. I så fall ikke kunne sies. Og han og i rannsaka gjørsten, altså, det jo talsmørende, talsmørende gjøren, anden. Han i rannsaka gjørsten, vet hvor tråden andan sier. Ja. Tog jeg etter vilja godt spira for henne og lov. Og jeg kom ut 4 tog nu i Gjørskvalitet og så at det morgon så det kvinner, særlig kvinner som ber om at man ber for dem. Og der kunne loje av nekvån som kommer og fer.
Och så kommer det åter och så skriver jag till sig så att och tar jag det i morgonen bönerna och fick han upp nettopp bara hatta att han är den säker hjärtan är varit och så knyter jag det till Romarbrevet kapitel 5 jag rätt och kört att tryck vad vi tog en frivillig här och Jesus Krist och vi har nu då oss nätgång till Sanai som vi stannar i men så tog jag hit fisk som kommer här från 3 vers och ett spörst här vi råsaken av trångten och vi då vi vet att trångten virkar tål och tålen virkar röntsinne i röntasinne virkar vävn och vävnen ger ikke til skammar och så kommer det etter tog kärlös och gods uttalt vi görs något och jag läntar så ser något neråt så jag byggde jag sig så bönen och upp i först etter her trångten som har kommit och så för det åter till rättstjänsten och tryck som han säger om vi har någon här vet oss ätgång till sån nöje som vi stannar i alltså det är otroligt hur ämer han om nöjena Ja. att det är inte bara näka som vi stannar i nej och ätgång till så tog hon är ju nej hon ser ju om för alla människor frälst och hon vänner och uppa som tids att se det tidsbrev ja är nog det godlöse och allt det här som höjer till halsens trådarna. Ja, alltså Guds nej är ju helt omättlig. Och det så jag så allra bäst och tar vi också om tandprysen och han hever golda fyra att vi eia hese her och köpes nejna. Det är ju inte inte. Og jeg husker bare til at Jesus kommer ur dørtene. Altså han legger fra seg goddomleggen og kommer inn i tøyene. Alt er skapt vi hon, og til hans er en tøysene. Men han frasier seg sin egna dørt og goddomleggen for å bli menneske. For å komme til okkara, for å kunne røkke okkom. Han var ikke... Alltså de boja efter så kongen som skulle komma och vänta till att en pennan där så kommer han rujande in vid en väldigon herre och så räcker han allt ut som hör till det romverska och så för allt att bli så ordentligt gott. Och det var till att de väntar ju boja efter det. Och man kan bara, man helst kanske säga det ring 4 till att kjolt lärsveinarna kände inte till hela andans tøy som skulle komma. Att han var Jesu affären och att han har kvitsorna var kommande. Det er en helt nødtøy, det nøye og herrens. Og så det var omøvelse at han øymynda seg det. Og Jesus, han, alle tøyene tar, hvis vi leser det jøkken evangeliene, at det øyla skjoldan, at det glimtar ui nøkron av dem. og tenker vi Peter til dømmes, han sier hver Jesus at du sånn i livande gods, ja, men så sverre Jesus bare av at hold det blåver ikke omberet dette. Men færmån som himmel har lagt oppfyrt det. Og eisen sier her, man kan si nesten skaiv eksistensen som kommer til hans en romverske herhøvdingen som heier den sjuka sonen. Som hver Jesus, han stekker opp og sier, jeg har ikke funnet så store trygg, for ikke i Israel helter. Et eller annet syrefenøkska kvinnan som bare blir og målar av gulven som alltså och ger sig själva till lyckan av lycklan hunta och han sitter samma om henne och det är bara sån små glimt av förståelse för Jesus och hur att det så tingen fungerar och det känns oftast från ena från Peter och helt det är verkligt helt enastående alltså. Det är Peter och tar höttan kan förlägga till det och i antevärs kom det. Nej. Och så att jag mittlen de 8 nöker som visste det var han alltså. Och så att jag tog som Simeon och också Anne ja. Så var vi nöker och är själv var alltid att jag finns det spärkliga en löve. Men omgatøyna ikke.
Nej. Han kan till några chans. Nej, det är alltid här alltså. Ja, det där flyter alltså som en stark strömmor herrans frier, han är djup och välter eimor. Så är det här som han ger, stilt han hjärsta ger. Och så teker han till med han bröckas det om det. Vad hade verkor så? Ja. Djupa här av glädje. Söta anklade. Och i Guds 4:8. Salen kvile fan. Aldrig vika sälan som var byggt av han. Så nu är vi datter inn i oss. Fralse okkara og i Kristus. Ja. Og her det klart og tydelig sett opp i årene at det enten eller. Ja. Det ikke lov og nøye. Det lov eller nøye. Jeg vet godt at det imska fætan om at det men altså, året pura greit. Og jeg tykker at det kan mangla ljøs iver til året, tar man heldre at det dreier seg om lov og nøye. Det gjør det ikke. Jesus kom, og han fullførte lovene, så at nå hon oppfyllt, og jo vi honom. Her vi for jeg tenker meg selv fram, og for ena av oss som tror av Jesus Kristus, så jeg fullkomlig rettviser. Rettvis gjørter av trygg. Og Jesus Kristus, han som har fullført lovene fire med, og så om han alt hever vi som ekna blåve betalt prøysen for okkara brått og jeg ser lovene. Ja. Det bare så ondfullt. Og det sjående bønnen til åkken, og tog sitte av eisen her at det, at dette her vil lete opp for ødlån som høyre. Den her 17 kvinnan som jeg nevnte om som skriver, det om et nek som ikke har vært byen for. Og vi først så var det den trea, hon bor i Färjön och flott så 9 år och jag känner henne, alltså jag var inte näkande i halsbana men det alltid inte. Men så skriver hon om att bygga för sig här och så säger hon några ting som är så inte har jag varit byggen för. Tog hon nöje dig. Akkurat. och så sitter man där i frien av hon och skriva hur snack hon nöjer och i Kristus, ja. Och så säger jag att hej to för jag be om detta visst du inte visst du visste att du åt det. Och på andra matan kan glädja sig upp, va? Akkurat, ja. Det är att det är inte alltid lösningen att be. Vi kommer be och kunna i för. Ja. Faktiskt. Vi ber om det som ett öja och känner inte brukat det. Ja. Och ta vi ett hjälpasläs. Ja. Vi klarar inte själva att leva ute. Som vi halta vi skulle leva i. Nu är inte fralse. Nu är tralldamer så stora att det knäcker sjontarna. Ja, alltså bara att han mynte som kommer framför mig att du tar om att det är att det svärar till att vi tar fotland chatt, vi tar fullt kölskap, men vi ligger rinjocken av golven av svångt. Tror att vi tjävar att äga det. Ja. Man kan man snöta matas, men antalliga svärar det till det. Ja. Och det är det som är så tragiskt och trist eisen, ja. Och tog hever det så medtalliga stora tydning at hetta her året, at det var kunnkjørst, da. Og da vi leser bønnerevnen til Paulus, ja, så synes vi faktisk om at han blir akkurat for seg selv. Men han sier i Efesos 1 at han blir for okkon, at okkara eier skulle være leden opp. Så at vi skiljer kraftene og vågnene og i ødles nere. Og eisen i Efesos i enden av brevnen, her blir han teg bia for seg at hon skulle være given år, så han kan prædika det, tala det, kunngjøre evangeliet, så det som eier være. Ja. Altså, selv han, som man tror var meister i år og tale, så selv man sier det her, for Korint, at det var han ikke, men han som så rønter, han fattast år, han må få det given og åpenbæra, for jeg kunne gjøre det videre. Ja, alltså det man skulle inte tro att han sa han inte har bruk för det, utan nu var han så uppvandrad och just ner. Han är människa som vet alltså. Jo, men det bönar en tjonon
Tog at han vil at boskar skal bli så greier for det som han taler til, og for det som han tidsjer måter, skal han det her opplætingen av egen hjertans, han tar hjertans sjånen, er suttja til som vi eier og i hånden. Men det er så veldig så det noe som fakta. Ja. Og til at så det årene runden, og vi ble, Annika og jeg, vi blevet 36 og 46 år. Og det lik vi til, ja, nu kan jeg slett ikke være at han husfeier som vær. Vi har skaffat til, og vi har hatt det klart, og vi har gjort det og færre. Og så kommer Annika døra snei av et som vi tar kunnskap noen, et eller boksene særlig. Og så sier vi Annika, vi skulle bare gjøre noen lukkelig ved å gjøre. Og hun fengt det her, altså, det her, og så kjørte hun bruker at hun i jar, vet du, det var godt kjøpkjøtt som vi får, har finnet til å bli i boksene, og hvor ikke bare gjøre bruker at hun og gjøre det. Og hun var så hjertelig glad og ikke har tenkt om at hun arbeid. Til hun gjort det. Og lager her, skal det bare slippe å standa og fære fri skjeit, ja. Ja, det var et helt uttrykk du konstruerer. Det er ikke bruk av det vi har gjørt da. Jeg er ikke bruk av det vi har gjørt da. Tog honom som... Altså, hvordan fyrer helt rett å se om den egen, ja? Ja. Ja. Det kan du spørre om, ja. Vi har nevnt oss en utgang til sånn egen som stand og jo. Ja. Vi har også nevnt noen dårgods, altså... Det fantastiskt riktigt döm. Men långt den här vill jag i. Alltså. Och det ska du också lära att leva vi. Och bli att det är lyckligaste människor som finns sig gör. Det är brövene som gröna hatta ut. Och anden som ger det till verklig. Och till mest vi är sån här året så att anden teker av åren og formidler det altså. Så virker det. Og så kan det være så merkelig at det virker så løs ut her som to hatt av år, og det virker så løs ut her som i hatt av år. Og som koner sjokken hatt av her, og som du sier, og Janne til koner sa enda elden, sa ruinene av City Church og Sjøngräta. Ja. Alltså du finner det att det är ute dagliga liven. Ja, absolut. Absolut. Det är 100%. Det är 100%. Ja. Det är här attla. Och det här attla av vera. Ja. Du fanns du Jesus mest i mittelfalt. Ja. Och falt att han har honom. Ja. Så ja, det är att det är bara så störst till att allväls god bliven han är just så luttland och David säger där i Psalm 18 att lute late tutt god. Ja. Have just mest årarna. Det är ju fullkomligt övervått religion. Ja, alltså religion går alltid ut på att jag visla lukka som pusk och plav och själva för att lite en goddom upp och som är verkligen inte till helt. Ja. Men så kanske jag väntar att jag lutsinter att träta en affär. Alltså är det inte ett otroligt frälse att oja att släppa liv av Jesus och stille och frie och navon och göra så här ordentligt gott liv att leva och men du är snart så där själv. Det allt gåva att folk kommer gåva oman som ni från färg ljusan. Som inte bröjting eller skiftande skuttis. Och människa kan inte få utan det givet och god. Alltså. Det är det samma. Vad hever du som du inte finns i givet? Vad hever du som? Och vi råsar det som om att du inte finns det i givet. Ja. Det spelar en annan stress. Ja. Vad hever du som du inte finns i givet?
Vi kan bara taka bara löjve, alltså. Vi tar finche löjve som en gava. Alltså fullkomligt oförtjänt. Vi tar inte just för att komma in i den hem. Och det var samma mat vi till av löjven. Det är givet också. Ja. Men han eisne upptidsen av at livet stilt og friallet. Som han har øyla dikt. Og det er det sannlig eisne. Ja, her kommer det som jeg alltid vet han og det fyrre her i fyrre at Mosebok 2, ja. Det første verset her. Hvis du leser det her, så at det er ikke bare bønner nødvendig, det er bia. Ja. Men det er øyne takkar gjerer. Ja, han sier her, amen no fyrst av ødlån om at bønner, akkallande, forbønner, takkar gjerer vera hyllnar fyrir ødlån menneskjum. Fyrir kongen og ødlån i høgt sett, fyrir vid kunne liva stilt og frialig loiv i ødlån godsøtta og si prøye. Hetta gode frelsar okra godt og tekkeligt, honom som vil at ødl menneske skulle være frelst og komme kjenne sannleggen. Og tann sannleggen tog ein god og ein mittelmær og mittelgod og menneske Kristus Jesus, som gav seg sjølvan til løysegjald fyrir ødl, til vittnesbord av tøysyn. Men to i samband med dette, så kommer jeg også om etter her, at det gjør kongsens gjørste, som årløser og godt sant. Årtøkene, da? Ja. Og hvis du så hoksar om tilstanden ut i heimen og i det, og så vidt får altså allagt å bygge. Men vi får ikke allagt at bære fram takkagjerer og akkallande og forbønner og takkagjerer for ødlom mennesker. Ja. Helt du at dere forstand klarer å sette Putin inn i det? Inn i det? Nei, jeg hadde sagt en ærersending at han beste og mest effektive løsningen og på han har troblagene at Putin blir frelst. Ja, ja. Akkurat som Paulus, altså. Akkurat det samme. Ja. Ja, det er det samme. Altså, Og det er alle sted. ja. Det er lukket mye om det er jøter eller høytninger. Ja, og jeg husker, vi tar så nekva vittnesborer. Vi tar så nekva vittnesborer om hvordan god gruber beint inn. Jeg har akkurat nå, da danska Peter inn i en sending i Kjei, hva han forteller hva god kommer til han og i drømme. Han vil han kjave god å gjøre. Men god leder han drømme en kvinne som han ikke kjenner. Jeg vet ikke hvordan det var, en 25 eller hva det var. Og tar hon så dukkar upp, tar det som en sosialrådgjøve. Og hon tryggvande, men hon sier ikke ett år om det, men avvirskanen fra til andre som bor i henne så sterk, at han kommer inn til sin kjøl, her som han sitter i fangslånet, at da skjer han drur gråt, altså, og stopper litt, men brøytest av disse her, og så kommer langsten etter årene. Ja. Og jeg vet ikke at mennesker, altså beie, som vi kjenner og som vi ikke kjenner, vi hører det atter og atter. Men hvor skal det ikke kunne reke seg personene der, som hvis vi ikke beie her og der, altså? Men helt etter hvis det ei seg at han leter at å skrive om Paulus, vi andanna, til Timotheus. At det ikke tøtninger mye at det noe som vil praktisere. Jo. Helt avgjørst. Det er ikke bare sett opp her, for jeg stand her, så nå kommer vi til en nøyen. Vi skal ha etgang til det. Ja. Det er sånn nøye som vi stand og i det. Hatt det nøyen. Vi så også med det vers. Ja. Det akkurat det. Og kraften og virkningen uttøy er ombrøyt mennesker.
Åtta näka havas. Och såna havstak. Ja, inte uppreklamera eller näka. Att det kan vara för och själv. Ja, och inte stress och jag alltså. Inte. En kvilla, en frier som alltså du kan inte lysa han. Nej. Det är det som är upplevt i morgon. Jag hela tiden just kväll det för inte till bubbelman tog att det fallt det att det för inte att klara bäget av bubbelman just kväll den. Så även för själv då. Även vara vi och man till mig. Jag ringde efter honom men han är inte från alltså. Och jag fallt det gott i morgon allikan om att ha förra blivit och i stand till det här. Det är vad sikt. Ja. Jag tror det. Alltså att man kan få vita från Herren att nu ska du bara vara pura still. Och trossa akkurat så det som du gärst. Tog till en samtala som ska föra fram. Inte bara med någon båar alltså, men vi tar som är vi i samtalen. Det är så att ha i raken. Ja. Det är bara så. Det är så vad signerat att man då ska sätta år och akkurat det här Gustav kännes, hur man upplever det här. Men alltså, jag kan så bara säga för mig att ta och hela anden blev en väl i min liv, ja. Jag kände allt år och jag visste jag var frälst, ja. Det visste jag. Men och alltså slett inte det att jag sökte efter hela anden man har bestämt så läs ja. Kanske mer var det omstöver som ledde mig till här till att knappliga så det här fittlingen, den närvaron av honom. Detta ljus, som kärleken, som frieren, som regnlegen. Jeg visste ikke av at det har vært til. Og så knappt så finner jeg det inne i min innere menneske. Og dette her jeg vet ikke hva jeg skal si, at det var i 6-7, altså 7, jeg vil si 7, altså. Så det er fra Løya til holdt 3 år siden. Og jeg kjente det samme her enn. Og dette er samme som driver meg enn til at dette er det mennesker har bruk for det. Alle har bruk for det snø. Og man sa kvært, altså. Kvært det er jo liv noen, altså. Og omga 4 stillningar at nu må man få begynne å gjøre seg til, så man kanskje kan få møte eller kyrkje, og så får ikke det øyla godt, men God om for alt av det her. Akkurat her som vi Jeg har vært tilfeldig stått innom min egna kammare ta. Jeg vet mange andre som har ringt til meg og sagt at han ble fullkomlig tidsen av bålet, men han korte og lustet etter talene. Og til han lever, han har kopplat seg og på sitt egna år. Og tog har dette års og medlemsstående tøytning. Selv om han eisne, som vi nevnte døm om Johan, han bare bryter inn i jøknen på forskjell, utan at jeg i høyrest, ganger rødt han ser ut, sier David, da, jeg halte Salme 19, hun som 19. Om alt gjør det ikke. Om alt gjør det ikke, ja. Så han ønsker samfunnet og samband vi hvert eneste menneske. Vi låste her, han vil, hon som vil at alle mennesker skulle være frelst og komme og kjenne sannleggen. Ja, det er helt en standard. Det er helt visst då. Ja. Ja, han tåsar her og i Fyrakren fra Nudj. Om näka som verja moin våttøymen og i døma med. Så han sier, jeg ikke øren apostel. Jeg ikke øren apostel, så jeg tikkum det. Og hva sier, tid i Herren innsikle, apostla embates munns. Hette verja moin våttøymen og i døma med. Og han sier i vers 8, jeg ikke fralsor, jeg ikke apostel, har vi ikke seg Jesus, herre okkara, det tid ikke versk mot og i herren.
Akkurat. Öra veckor Ja, så. ja. Och så säger han här att här var vi inte rätt att föra en syster vi Jakob som kon. Lika väl som hinner apostlarna och bröder herrans och Kefas. Ettla det och Barnabas tar øynast som inte var rätt att leta vara att arbeta. Jag också om att det här sälja alltså nu här nämner han att Kefas alltså Peter har en kon och det kom också knappt en av med han läser i förra Petrus brev till Petrus själv. Och han skriver här 3 kapitel ut i förra brev om jag blev veckor som en kvinna som är en man som inte vill akta året. Akkurat, ja. Och där kom näka till mig i samband med man inte vill att vara han konan. Han är inte. Jag har inte hört något sagt och jag vill alltid säga att det är så, men jag blir avtakt. Då han var gav värman alltså. Ja, Peter. Ja. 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 Och Jesus var östen gav igen. Ja. och så tänkte jag nu i tävlan där som något rätt att kanske färra i något till här bara för det att ja, för jag gleder kom själva sent. Hur det kan vara att ha en gåva kona. För att passa på tror jag. Och här är så det steget här som vi tar bruk för ja. Att det här som man säger i 3 kapitel att han säger så i första versen som läst till koner vare till korrekta man någonsin. Och så kommer han öliga kjallsamt en av det här. Fyra att har som inte vill akta året. Kunne være vunder 8 år. Vi för konen så innan. Det är så att han röjna apportickare i 8. Och projetickare var inte till utvartes. Plattor och avhång godslas eller kläge. Så kommer han till att läsa det här uttrycket som jag vill fratt mig omvetalligt, alltså, bara också. För det är i ödlån. Men prøver dolta människa hjärstans. Vi är någon späk för att stilla andra. Jag får ganskelig om prøver som är god i ekviga dörrabart. Och så tror han och Sara, Abraham. Så vär till ju i den här hela kvinnor får om flytta sig till sätta vänsterna till god. Var äkta mannens så i någon undergivna. Som Sara var Abraham i lojen och kallade han herra. Och bötten henne är dit varnar, ta i dit Jericho och öttast anka rastlo och somlöstid. Men livet vet jag samman vi kom till kara. Som hinnon vojkar och ilat och höjre tär vi tär att tär vi är och samarvenkar till nej lussens. För jag böner tyckare skulle inte vara fåra er. Och søgnast veri öll samsint, samlojant, eldste brødrenar, veri miskonsom, eimjuk, lønne ikke helt for ilt eller ha for ja. Nei, tværste måte siknet, tog ta, var og tid kattla til, og tid skulle være arva sikning. Han som vil elska løyvi og så ikke gav det halt tungsøyna fra Itlån, og var en søyna fra Tella Svik. Han vente seg fra Itlån og Jerry gav eller Jerry godt. Han søker fri og stevnig etter hånden. Tog jo herrens iver hin og rattvis, og øyre og hans er vendt til bøen torra. Men Arsson herrens møtetøymon som gjør ilt. Og hver han og kan gjøre det kan ilt, om det ojen fire hin og gava. Jeg også om at det er samband vi Peter. Ja. Ja. Jeg ble inspirerende var det. Og jeg ble dagligt, altså. Altså, du kommer inn i en daglig dag, så bavon, altså. Men det er ikke skrivet om henne, altså kona. Nej.
Så tar man hemma värma men så hemma nästan en kon. ja, så har man också en kon och här ständer ju till att han så okej fast så det var ju Petra. Han är en kon. Men jag var inte om till vad du säger om att Nej, jag hoppas om att Jesus kom ju in till Peter och värmar la sjuka. Ja. Och han grötte han. Så härifrån vet att Eisner Peter hejarna kon. Ja, rätt. Og jeg husker om at det her, hvordan man legger dent og at han sier at prøy tykker vi ikke hit utvarste slatter og han godstas eller kleie. Og i mine fætan betyr det sjån ikke til at man ikke kan hava det. Nei. Men det er ikke det verilige prøye. Ikke til nøkre mennesker, altså. Vet, nu er det mest, altså, i mine er det mest konfa som fås vi godselting, ringar og så hvert da. Ein bjóa mer en vinskapsring av godle. Nei, jeg har en ring, jeg vil kjava flere. men lukka mykje hva vi finner på å ha okra prøy. Tja månne kan det være bilar til dømes, etla bater, etla et eller annet, onker status er onkronslega. Og sjåvan det er alt det for så vil lova, men det er ikke det sanna vire. Det sanna vire ligger ui i sin fjorda versen dulta menneska hjärtas vid en spärkföra och stytla anta. Och förgångsle pröje som är god äckla dörrabasta. Så det han hickar efter det. Vi hittar efter oss som människor, ja, alltså, gå styr det här sig hjärtsen eller gå så flott det som bilden och så vi är ju och det frivilligt toja. Men sista ända så vidar vi till att allt hatta hever ångan tutning. Men hetta innara människan. Ja. Det är det som är det verkliga. Liv och det verkliga pröja. Men hvis vi vet nu hitchen är en kvar nörren och vet också makar kvander då. Och så har jag akkurat sagt detta som du har sagt nu. Till det som har tagit Är det vid så inte det tar närmast och konon akkurat till arbete. Så väl samma vi tar emot det. Att det är oss ner en verlöjt. Jo. Och ska det vara en verlöjt i tjocken så må det är oss en verlöjt. Ja. Det vi har så helt om medalja står en tutning för kvar annan. Ja, jag vet inte att det är något. Ja, bäge ut i dagliga liv någon, men så sannolikt är det tjänsten, ja. Alltså vi är så alltså som mer konna är vi imisk, men eisen som människor är vi då imisk och det som man vill utfylla kvar annan, va? Och det som ger det här likamme Kristus är likamme så fullfutja. Ta i vid utfylla kvar annan, va? Det blir så öla näck större beidord og kraft ut fra toja. Det var ikke mening ui at vi skal røyna skal gjøre akkurat det samme som matchen gjør. Vi tar hversna tjennast i eisen, ja. Men det at vi bakkar hver annan opp og at vi supplerer, som man sier, hver annan, at det er så tøtninga, det er så verdui, altså. Jeg fann kjøttet det av, Gustus jo, rettelig kjøtt, at vi må noen måte at være på, så kunne jeg godt bremsa liv. Og til det, jeg ble øyla klakker av tog. Men så bryntes man til å forstå at, ja, men, skal hon kunne trekke fram, va? Ja, men så må jeg eisne være ordentligere. Altså, jeg må oppføre meg ordentlig, altså, jeg må ta seg virelig, da. Jeg kjenner eisne fra fyrre, altså, ektapør som har haft en kjela tona sånne midtlene. Og til å legge en sånn dempere av, at det som bor i okken slipper ikke fram. Og tog er tonen i midtlen, mann og kone, og det kan ikke bo av veier, som du sier, er så helt omedelig av tøtningen mitt. Och så som här nu är det ute på Facebook. Ja. Och så är det flera koner som är av samband med som slett inte känner. Men som alltid är det tacka. Knyta konen på. Akkurat, ja.
Og det hever så nå med vi nekko i mer, for at det øyneste fer, Ja. minst til. Han da konan hever sikkert en mann som, eller hever en mann slett ikke. Altså, hon ser til, og ikke akkurat til en kon. Ja. En kon. Jeg følte trångt til, jeg halte det var 75 du fylte til du helt føringardeien her, og i en firebilssalen, Ja. og jeg halte det var akkurat å komme ned fra. Ja, jeg kommer akkurat. Ja. Og jeg følte trångt til, jeg sier nok fra år til tog, at takke Annika for at vi kunne gjøre bruka til her, lærne til, tog at vi kunne ikke takke til at nå du var så øyel aktiver. John Løyve, ja. Det er handverksmessig, men sannelig eisende tjennesten, ja. Og vi kunne, jeg kunne gå så fengt med at ja, men man kan bare takke det som en selvfylgja Paul bare Ja. kommer til Europa, ja. Det er ikke noe selvfylgja. Tui at vi hava en arbeid eisende inn iver for okra tjonafella, va? Tui falt jeg trang til å takke henne for landet av det her. Ja, visst. Men at det her er så interessant, tror jeg at jeg bruker bare hese låtene her. Og løye, jeg lust slett ikke et sending. Nei. Bevusst, altså. Ok, ja. Det er slett ikke at jeg ikke kan lusta. Men jeg gjør det bevusst, da. Det er sånn jeg var anna. Men jeg føler meg lykkende jeg var ved røytøy for det. Det hendte han løten sammen, vi tror. Altså, jeg kan slett ikke om det han. Nei, det sitter han til 30 til ferien. Ja. Så det er ikke løye. Og så tar alle ferien vi var i Linten, ja. Jeg tror ja. Det er nekla fyrir sammen. Ja, og her var det lært det her. At det var jo en sending bøgnløs, ja. At det godt ikke lort da. Vi er bare lagt av retter, altså. Liv for jeg som må inn over avlastand i loksvaret fram. Det er noe jeg for en svar. Nei, men vet du, kom det nok slengt nå. Jeg vil ikke nevne dette, tror jeg. Det er en medtalig antydning for jeg kom på her, og Anjo vi. Og jeg ser tjenest da, og tar av vi som foreldrennere, og alt som er knytt til det er at vi er åkt, altså. Ja. Og vi tar øyene mynd, heima av kone, akkurat som samkommet godsa gjør, og av akkurat mannen som jo brukermeren Kjane, Kristus, altså. Mynten. Til nevnte jeg at vi hvordan når grønlig at du lærte at du varst rettforstjørt. Du varst det som Herren i SSR4 at du skulle bli, va? Ja. Og til det som jeg ofte har brukt for det til disse menneskene. Men at vi har ikke funnet på det her. Det er stå som skal si at det her jeg skal med, og nå har jeg hatt det klarer ikke. Nå du er det noe skapninger, altså. Peter sier det så godt at det var ikke snilt og pukk som eventyr vi gikk etter det. Ja, det. Ja, men nå så hentet her sendingen vi har vært Leo, og hun kanskje den, jeg vet ikke om hun den kjøssammeste av Øtlund, men hun har ikke gjort åren hun ble tale, altså. Nei, ikke av oss. Nei. Og det er jeg mest glad for det. Det er så avhåverst det. Ja. Jeg er ikke peiling av, jeg er spent hva jeg fyrir da jeg spyr Paul, hva du likt der av hjertet. Hva kommer nå? Men en hel vika her nok så nekk som virker vi. Ja. Og alltid at jeg har så nekk som skriver sammen vi, så samlet det seg likevel om vi ikke minnes akkurat ta. Nei, det er nemlig det, ja. Det er ja, kan du begynne på en salg i hvert fall? Ja, gå for takk for det. Takk for det, til Nanai. Takk for det, og hjem. Takk for det at du i nøyten har vært heimen i fargen. Men det er ikke det at vi ikke er noe utsett. Det er vi. Det er alltid. Det er et land. Som vi skulle vinne vid det gåva.
Og til å sette sine krav. Og herre, vi kommer ikke takk det her i midtelen og sier, jeg skal hjelpe dem som lever vel og klarer det vel. Nei, om anker skulle være til den foten i anker sint, så jeg har bra, så hjelper jeg til rettes til antallet. Vi spek for sant. Men ansett deg selv og naturskjøy, vil det alt gav. Vi sin vi ikke til, så etter at det var versk som du har sett dere til, men du har også utstått dere. Det er en farlige som du eier selv og tar selv, og som du også har fått en øyjokk. Vi går til henne og hele andan. Og som skriver stender og kærløyga gods. Og herre, takk for det. Takk for så løt. Og sikkert alt det som to ønsker skulle gjøre avgående av tog som kom fram, og gjøre at jeg kan avvirke til at de som lusta. Og kanskje er det vel det engsprøyting i løyven og brøytast, og kanskje anker som finner sammen etter vi som er kære, herre, vi legger det til en hånd, og prøyse og takke der for alt. Og i Jesu navn, amen. Amen. Så var hesenparsten av Gjerstamal kommende enda, og vi får takke for dere. Og vi det Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som redigerer Ljøve, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for Jesus. Pastor av Gjerstamal som heva vært, det kan du finne av YouTube om du leiter etter Iktus Sjånvarsp. Hesen pastoren, han kommer eisne å være lagt til her, og han kommer eisne å sende av Kristelig Kringvarsp. Så en affær, tusen takk for Jesus.